Åh, på taket, vad schysst. Ja, vi har en stång. Ja, det har vi. Vi hade ju också kunnat ta den inifrån säkert. Gas is closing in, relocating the safe zone. Enemy launched an advanced UAV, we're exposed. Vad fan är mina vapen? Vart fan, flytta på sjunken. Nej, vad fan. Det är inte mig vad jag ska göra, tack. Så. Vad fan, nu har jag fastnat. Jag har fastnat. Jag kan inte röra mig. Jag är i motorblocket. Kom alls på henne. Jag måste ta en bil. Jag kan inte röra mig. Ska vi parkera bilen där och gå vidare? Nej.